Verden er inne I en voldsom ABBA-feber for tiden. Mamma Mia-filmen den definitive kinovinneren verden over. De gamle ABBA-albumene ligger øverst på hitlistene på flere kontinenter. Og Mamma Mia-musikalen som skal settes opp I Oslo neste år allerede utsolgt. Vi svært nysgjerrige på hva denne voldsomme ABBA-magien egentlig består I, og vi har invitert en ekspert. Klodens aller fremste ABBA-ekspert, Carl Magnus Palm, på vei inn. Men først skal dere få se noen eksempler på denne ABBA-manien, som altså har vedvart siden den spedstarten på 70-tallet. Hva skal vi se nå? Ja, nå skal vi se på ABBA. Hva det for noe? Du, jeg har sett bladet litt til dette massive verket ditt om ABBA som nå kommet på norsk. Og en av de rystende opplysningene som kommer frem der at ABBA holdt på å droppe navnet ABBA. Helt I starten av gruppas liv. Ja, ja, just det. Det finns ju I Sverige en fiskkonserv... fabrikör, fabrikant, tillverkare som heter ABBA. Ja. Så att Björn och Benny de var lite tveksamma. De tyckte att det luktade rutten fisk om det där. och så. Så att, ja. Men det var ju så med ABBA. De ville ha enkla och bra lösningar på allting. Låtarna skulle heta SOS ja, och Ring Ring och gruppen ska heta ABBA. Ja. Så att, I ettertid så kan man ju se si att det var bra att alltså det var passande att det heter ABBA för de har ju på något en varighet som är lika bra som en box med hermetisk anchos. Så de har ju varit evigt detta namn här. Så det är ju uhyre passande. Ja, det är visst. men det har gått i bølger denne statusen eller ABBA-febern det har gått lite upp och ner. Ja, ja, absolut. Alltså när ABBA slutade spela in skivor tillsammans 1982 då sjönk ju intresset så där som en sten. De var ju under 80-talet fanns det ingenting som var mer ute än ABBA. Det var ju ingen som ville veta av dem då. Man låtsades inte om att man tyckte om ABBA eller ens hade tyckt om dem. Men sen så kom de ju tillbaka I början av 90-talet. Och sen har det varit flera såna här ABBA-vågor, så att säga, eller vad man ska kalla det för. Och det har blivit större och större och större för varje gång. Ja. Och motstånden är nå nästan icke-existerande. Nu är liksom alla I love ABBA. Ja, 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 visst. Absolut. Men nu alla de som påstod att de avskydde ABBA på 70-talet, de säger nu, åh, ABBA är så bra. De har alltid varit så bra. Det har alltid varit mina favoriter. Men alltså, du har brukt mycket av ditt professionella liv på denna kvartetten. Mm. Vad är det med dem som gör att det är givande att gå in I alla detaljer och skriva om vart eneste år, vart eneste utgivelse, ja. Privatlivet, absolut allt sammen? Ja, ABBA är lite spännande tycker jag. För det första så har det ju inte funnits någonting skrivet om dem förut. Seriöst, det har funnits lite tunna böcker och sådär som kom på 70-talet. Och sen så det som lockade mig också var att ABBA är lite de är lite udda på något sätt. De är jättepopulära. Men om du jämför dem med de kända stora engelska och amerikanska popgrupperna och rockgrupperna så är de är så utanför allt det där. De finns inte I den vanliga rockhistorien och pophistorietraditionen. De kommer inte från amerikanska södern, de kommer inte från Liverpool, utan de kommer från Sverige. Ja. Och sen var de två gifta par. Och, så att de var så...
Ja, de var så annorlunda och det har lockat mig att ta reda på, ja men vad var ABBA då? Ja, men ja, vad var det? Jag har i helgen sett på bland annat upptaget från Grand Prix, alltså då de vant med Waterloo. Mm. Och då måste jag säga att det är ju en gåta att världen hade behov för dessa lite halvgamla visesångarna klädda ut som papegöjer. Är du inte enig? Det är liksom inte uppenbart att det skulle bli en Nej. Nej, men det är det som jag tycker också är så spännande, för att de hade den här jättekonstiga visuella, deras visuella image var ju mycket, mycket märklig med de här konstiga kläderna och paljetter och platåskor och alltså konstiga, väldigt konstiga kläder med tryck med djur och sånt där, en stor kanin och sånt där som de tyckte var jättefint att klä ut sig i då. Ja. Och då så tror jag faktiskt att ABBA, de fyllde ett behov som fanns, för det fanns ett behov av de här starka melodierna, den här raka, rena poppen. Så de tog lite som det hade varit i början av 60-talet och så flyttade de in det i 70-talet med ganska sofistikerade arrangemang och den inspelningstekniken som fanns på 70-talet. Och gjorde någonting alldeles eget av det. För det ska man också komma ihåg, de var influerade av engelsk och amerikansk pop- och rockmusik. Men de gifte ju ihop det också med, jag ska säga, svensk, europeisk slager och svensk folkmusik och nordisk folkmusik. Det här lite molltonade, vemodiga så där. Mm. Ja, för man, alltså, man har ju en tendens till att tänka att ABBA var bara ett gladband och att alla låtarna var uppover. Men vi ska idag avsluta detta programmet med en ABBA-låt. Lay All Your Love On Me heter den. Just det. Och den är ju rätt så sett ganska mörk. Ja, den är ju det. Alltså när man hör ABBAs version, som är ju, det är ju en riktig discolåt så där, den dundrar fram, då tycker man att oj, det här är någonting glatt och trevligt och energifyllt. Men om man lyssnar på texten så handlar det ju om ett, det är ju ett svartsjukedrama. Det är ju en kvinna som är oerhört svartsjuk och är helt desperat och rädd att hon ska förlora sin man. Så det är ju någonting ganska mörkt och lite otäckt nästan med den där. Men lika fullt en viktig del av det ABBA var. Absolut. Det är det man ofta glömmer bort. Man tänker Mamma Mia, Waterloo, Ring Ring, Dancing Queen, de där glada låtarna. Men de allra flesta ABBA-låtarna var ju molltonade, sorgliga saker som handlade om skilsmässor och folk som var ledsna. SOS, Knowing Me, Knowing You, The Winner Takes It All. Ja, man kan fortsätta länge. Mm. Tack för att du kom, Carl Magnus Palm, och då hoppas jag att du är förnöjd med vår norska version av Lay All Your Love On Me. Susanna Wallumrød har spilt in sitt nya album i det samma studio som ABBA brukte i begynnelsen av sin karriär, och det var alltså helt på sin plats för henne att göra en ABBA-låt. Den ska dere få höra här och nu. Varsågod, Susanna. I wasn't jealous before we met. Now every woman I see is a potential threat. Wasting your emotions.
affairs. They didn't last very long. They've been pretty scarce. I used to think I was sensible. It makes the truth even more incomprehensible. Cause everything is new. And everything is you.